Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt utav Ramlande gubbar här på vår kanal. Hej Figgen. Hej på mitt bitte! För det är ju det. Jo det är det. Det är Ramlande gubbar. Ja det är faktiskt. Det är precis det det är. Oj, där ramlade jag. Kör du med handkontroll eller med tangentbord? Jag kör alltid med handkontroll. Jag tänkte säga, det har gått så otroligt dåligt för mig ett tag. Och jag är ju liksom inte en konsolmänniska. Hur menar du med ett tag? Typ alltid, eller? Första dagen av spelet så körde jag med tangentbord. Ja, och då gick det... Det är bättre. Då gick det bättre, okej. Okay. Ja. Ja. Tror vi kan göra detta? Tror vi kan göra detta? Ja då! Oh. Du ligger ju jättelångt fram. Alltså, jag ligger så långt fram, du vet. Jag ska se ifall jag kan... Andra namn är fram. Ja, mitt namn är Nanne Fram. Nanne Fram? Och vi kan... Nej! Den vek sig över precis när jag skulle hoppa. You can do this with it. Ja då. Och så du vet med folk och fysik. Jag har ju... En lätt achievement. Eller lätt achievement. Jag har en achievement som inte är så svår. Och det är att man ska ha på sig all legendary stuff. När man kör. Och jag saknar en enda grej i Legendary. Och det är färgen, tyvärr. Ja. You can do this, Figgen. Du är ett unicorn, va? Ja. 1375, tror jag. Det är rätt sjukt att jag inte kan få komma fram till dig direkt. Nu får jag jola safläsk. Oj, oj. Jag kommer inte klara det här. Du är orange, liten gubbe. Ja. Oh, du klarar detta. Kör safe nu. Snyggt där, Figge! Så! Två i mål. Jag säger då det. Woop, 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 woop. Well, I like to live dangerously. Jajamän. Ja, den här har vi kommit överens om är väldigt enkel. Ja. Tills man säger att den är väldigt enkel. Ja. Och då är du cursed. Då är det väldigt svår. Move något between. Riktigt cursed är ju... Din namn! Förlåt. Nej, jag tänkte på Fall Guys Twitterkonto, den bilden de la upp på Fall Guys anatomi. Ja, den är trevlig. Mm. Den är ju väldigt... De säger ju då att en sån här böna är 1,83. De är lika långa som mig. Ja, sen var det någon som tyckte att det var fel på deras Fall Guys konto, så de gjorde en ny sån bild. Jaha, okej. Okay. Hur lång är den nu då? Ja, en liten rackare. Okej. Okay. Typ som en hobbit. Alltså... Nej. Ja, nej, Figgen. Så långt så här bara. Ja. Jag sa inget. Nej. Bara för jag fnittrar lite. Jag tänkte på ett skämt om... Men sluta då, din vidriga lilla ninja. Oj. Ja. Ninjor har också känslor. Hej, hej. Hallå. Hallå, du. Nu är det du och jag. Hallå, du. Nu är det du och jag. Nej! Nu sitter någon och är så jävla nöjd! Hur fan lyckas du vet? Ja, men han tog tag i mig och bara tryckte bort mig! Ja, det är klart att han gjorde. Han vet hur man spelar det spelet. Det går bra, Figgen. Det går bra. Även du växer upp den här killen. Jag trodde jag skulle gå och förlora, eller? Ja. Jag jagar min 23:e vinst, fattar du, la? Ja, jag jagar min första. Det är sämst på alla spel! Ja, men jag har roligt! Har du det dock? Åh nej, jag kommer åka ut där. Det är tail tag. Jag tycker det är underligt ändå att de inte har ändrat på det här till liksom nu. Hela första säsongen har gått och de bara... Vi skiter i communityt! Lägg till fler skins! Fortnite! Ja, men det är lite så här, tror jag. Är du tillräckligt stor så behöver du liksom inte bry dig. Nej, men så är det ju naturligtvis. This is the way. Vad var du nu då? Där har vi dig. Pew! Är du 17-11? Nej, nej, för fan. Jag är en liten ninja med en tail. Ja, jo. Men var 73 någonting? Eller vad? Nej, 1778 eller 1787 eller något sånt där. Jag springer. Förbannade, vidriga, lilla vargejävel. Ursäkta. Så, nu tog jag tillbaka den i en ful fisk.
det finns en som ser exakt likadan ut som dig. Nej, inte med mitt skin. Nu är den här äckliga lilla vargen här igen. Han har så fucking flyt, han ramlar liksom till mig. Jag är bredvid han. Som du såg nu. Jag springer åt en annan riktning. Jo, men det är en annan som är ninja skin. Ja, men inte samma färger och pattern. Kanske inte. 17.07. Jag har liksom kärnor på min hand, så att säga. Kärnor på din hand. Jajamän. Git! Oj. 78.07. Förbannat. Ja, det är jag. Jag ligger här under en hammad. Ja. Alltså, jag tycker alltid att den ninja skinnet ser ut som någon Super Mario... Ja. Fiende. Det kan finnas en svans där. Åh, kom igen då! Jo! Snyggte! My god! Got it! Jag hade väntat till sista sekunden, du vet. Och så får man gärna hoppa också så att de inte kan ta den liksom. Åh, herregud. Oh. Fotboll nu då. En weedy wavgrop då. Ajamen. Aj, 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 aj. Det borde bli fotboll nu. Jajamän. Fotboll. Fotboll. Så det är den här och sen är det finalen. Så nu får man ju hoppas att mitt team är bra. Ja. Kom igen nu, Zlatan. Och är inte mitt team bra, då blir det ingen final. Det. Jag står här och... Veva med mina små händer. Säg inte att du är gul. Jag är gul. Oh my god. Jajamän. Fel håll. Åh gud jävlen. Blå. Håll i blå. Håll i blå. Snyggt där. Håll i blå. Jag kom. Nej. Och så åker den tillbaks, du vet. Vad är det här för något? De har lagt in såna här Big Jitus här. Jag ser där, ja. Så att bollarna kommer flyger lite hur som helst. Jag letar fortfarande efter dig. Det är inte så många kvar. Nej, jag är gul. Jo. Oh, nej. Nej. Nej, åh, oh, gud jävlar. Oh. Så, det hörde jag. Den lilla gurkan då. Jajamän, gurkan ja. Ja, precis. Fast det är en banan dock. Åh, oh, vilket hopp jag gjorde. Eller slag jag fick till. Oj. De här... Det är nog det sämsta norska ordet förut. Agurk. Agurka. Det låter som... Normen bara stanna upp. Faktiskt. Lite så typ. Jag ska kalla grönsaken. Ja, svenskan säger gurka. Alltså den agurk. Ja. Nej, men de förbannade apflaska. Skulle jag hoppa ut och så grabbar jag... Nu blir det mål för dem. Oh. Ew. Lille gubbar! Nej! Varför var det ingen som grabbade den jäveln då? Alltså jag tror att här, alltså de flesta som spelar det här spelet fattar inte att de kan ta tag i människorna. Så att de inte når fram så som jag gjorde förut med den. Du vet. Oh, 1-1. Och 2-1. Jajamän. Vilken nick där. Vilket, herregud. Två goa nick. Ja då! Nej, oj, där ramlade jag fan med. Det var Nick and the Family. Nej, jag fick en. Ja, men gud, så försvann den! 3, 2, 1. Ja då, vi har detta! Det var fan med på håret, kan jag säga. Oj! Tojt, alltså tojt. De där sista två målen fick in där. Fan, jag stör mig på att den där gurkan fick in den där bollen, alltså. Jag var lite för långt ifrån för att kunna grabba till honom. Han hade två stycken bredvid sig som verkligen bara kunde sträcka ut vänster. Han bara, stanna här, gurka. Det blir ingenting med det. Det är banan, jag vet, okej. Okay. Ja, men han var grön då, men gurka. Eller grön banan! Jump showdown! Ja, den här failade jag på igår. Det skulle jag aldrig göra. Skulle inte säga att jag failade, jag skulle säga att min handkontroll slutade hoppa. Som den alltid gör när jag spelar hemma. Det har slutat att hända här. Ibland händer det, dock. Fortfarande. Plötsligt händer det. Hoppla! Nej. Shake, senora. Jag tror att det är någon som är sugen på att hålla fast i mig idag. Det brukar alltid vara så. Jag kommer inte ens ihåg vem det var som sabbade för mig. Jag tror han är ute i och för sig. Ja. Förmodligen. Förstår du nu att jag trodde att du var den andra? Ja.
I hear you. Ninja bröder. Ah, ninja bros. Det låter som så här världens. Nej, nu börjar de, vet du. Såg du det där eller? Ja. Vidrig. Kolla, hoppas han åker ut. Oh. Wow. Så här. Världens sämsta 80-talstecknare. Nej, bröderna. Kolla nu, hoppas han åker ut. Nej, det gjorde han inte. Fan också. Han är ute efter dig. Hoppa, Gangnam Style. Nej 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 nej. Hoppa, Gangnam Style. Exakt så går det. Jag tror inte att jag kommer åka ut för att jag failar idag. Jag tror att jag kommer åka ut för att någon annan vill att jag ska åka ut. Ja. Om du förstår det här. Ja. De kommer hålla i mig. Hata i finalen, jag kan inte andas då. Även om jag bara tittar på det. Adrenalina! Hoppla! Där rök han! Där rök han! Bra, han som jävlades med mig. Rosa lille Bengt. Bra det! Den rosa bönan. Där åkte den till. Den rosa lilla bönan. Man vill ju gärna inte åka ut för att någon annan åker ut. Alltså typ ramlar på dem liksom. Ja. Man vill helst fejla själv så att säga om man ska fejla. Jättegärna helst faktiskt. Jag vill nog inte fejla alls faktiskt, men... Ska vi jola? Nej. Ska vi jola och... Gå vinn nu! Och hugga tag igen? Nej, satsa på dig själv. Varför inte? Nej, va? Hur ramlade jag där? Jag vet inte. Det var lite märkligt faktiskt. Kan jag tycka. Jag tyckte det var väldigt märkligt. Nej, nu gör han den. Han fucking höll i mig. Han höll inte i mig där, men han höll i mig innan. Jag blev så jävla så här. Okej, han kommer hålla i mig igen. Och så gjorde han inte det. Fan också. Han var duktig, han gjorde precis som han skulle göra. Ja. Fan också, det stör mig att han verkligen höll i mig där. Vilken skitunge. Ja. Det är inte konstigt att vargar är utrotningshotade. Jag menar, sådana svin som den jäveln, det är klart att han blir utrotningshotad, så är det ju bara. Om inte annars så blir han hotad. Ja, totalt. Gott om folk, om tack för att du var här och kollade idag. Glöm inte att lämna en fet tumme upp för en nästan vinst här på vår kanal. Man kan ju inte vinna varje gång. Jag menar, man är ju ändå en av de bästa spelarna i Sverige. Vi ses i en annan dag. Ha det bra! Hej då!